blåser lite idag. Solen kommer och går lite, den gick precis i moln. Det är nästan en vårdag fast det är 1 mars. Solskensfarmarnas kvigor, de lappar sol. Medan jag håller på med våra odlingsbäddar här på Broaker, Sundhult. Och ni ser att det är några bäddar klara. Några som är strax klara. Och sen så har vi mer som ska göras. Och det här är på ena sidan då. Där det ska vara 16 bäddar. Och så kommer det vara 16 bäddar på den här sidan också. Där är det täckt med hö, så vi hoppas det ska gå bra. Här har det varit odlat innan. Men här nere så är det mer gräs. Och inte varit odlat så mycket. Och här så tar vi hjälp av bellpapp som vi har köpt. Som vi tar och rullar ut på gräset. Se om vi kan se det här någonstans. Här ser vi det, att det är lite välpapp på gräset och sen jord ovanpå, så ska det på lite gödsel och så. Vi kan ju gå ner och se. Kan gå ner och se på den här bädden som är här nere. Här har vi sedan lagt på en markduk, en geotexduk eller ogräsduk. 120 gram per kvadratmeter är den. Och brun och så den är varm. Och så har vi satt fast dem med såna här krampor. U-krampor eller markankare ner hela vägen. Så trots att det blåser lite så ligger det stilla. Och tittar ni här så ser ni också att här ligger det hästgödsel på jorden också. Så nu får det ligga och götta till sig tills det är dags för utplantering. Så jag är på gång här nu och ska lägga på nya dukar på de här bäddarna här också. Igår så var vi, eller var jag ska väl säga då kanske, på Biltema och skaffade en båge här. Och den här bågen är tänkt att man ska kunna ha en fiberduk, insektsnät över. Och det var alltså egentligen bågar som är till för pallkragar som vi köpte. Finns i tvåpack på Biltema. Artikelnummer, vi kan väl se här vad det är för artikelnummer. 142424. Och eftersom en lastpall är 80 cm och de här bäddarna är 75 cm så blir det perfekt. Jag hade först tänkt att köpa tråd, järntråd och klippa till själv. Men då sitter man ju med arbetet och de här bågarna är perfekt formade redan från början. Och så att det blir inte så dumt. Det kommer nog bli jättebra. Men det är en del kvar. 4 bäddar som är helt klara där. 4 bäddar som vi ska lägga på de här dukarna. Och sen är det 8 bäddar kvar på den här sidan. Och det är väl bara att köra på. Vi ska väl vara glada att vi har så fint solväder här i Sundhult. Och tidig vår på det sättet. Så att vi kommer igång med de här bäddarna. Vi kom på det här sättet. Att vi skulle göra på det här sättet vid nyår ungefär. Efter att vi gick en onlinekurs. Som Richdale Permaculture har. Och den började vi gå där i mellandagarna vid jul och sen bestämde vi oss att så här ska vi köra och odla grönsaker riktigt intensivt och bra. Men vi kommer väl att göra lite uppdateringar sedan så ni får se hur insektsnäten och så ser ut med de här bågarna och allting. Bäddarna är som sagt var det 75 centimeter. Sen är det 45 centimeter emellan där, en gång som man kan gå. Och bäddarna är då 10 meter långa. Och det betyder att vi kan ha de här rullarna som vi har här på den här vagnen. Och det passar till alla bäddar. Det är bara att ta en rulle och så rulla ut det så vet man att det passar. Och det är precis samma sak om man tar insektsnät och en sån här båge eller
Vi har ju en termoduk också som ska hålla värmen lite bättre på, under där när man odlar, så att det går att odla tidigare och senare på säsongen. Så med de här standardiserade bäddarna, då bara ta en rulla av det man ska ha och så bara rulla ut det. Och det går snabbt att räkna ut hur många planter som går åt, eller hur mycket man ska så på varje bit då när det är det här. Och så grupperar vi dem om fyra och har lite växtodling för att utnyttja näringen på ett bra sätt i marken och växel beroende på om det behövs mycket näring, lite näring och lite vad, hur de olika grödorna påverkar. Så ser det ut i Sundhult just nu. Du kan gå till blogg.sundhult.com och läsa mer om vårt projekt här. De njuter rätt bra där borta, kvigorna. Det är så solskensfarmarnas djur har det. De går ute året om och får njuta i hagarna. Ja, det är rätt gött faktiskt har de. Ja, det var det om vad jag hade att berätta nu. Så syns vi i senare video. Hej!